Har du någon gång varit inne i en orgel? Orgeln är ett väldigt stort instrument som man faktiskt kan gå in i. Jag tänkte berätta lite om hur orgeln här i Ytterby kyrka fungerar. Hittills har jag spelat på bara på första manualen som vi kallar det för, första tangentraden. Jag har en manual till här, svällverket, och där har jag spakarna här. Jag har en stor pedal, en trampa här. Den är kopplad till några luckor som kan öppnas och stängas. För de här piporna för andra manualen är inne i ett skåp. Och om jag öppnar och stänger de luckorna så blir det starkare eller svagare.